Ah, okej, nu är vi på Vålådalen. Vi har precis börjat och nu ska vi ta en intervju med Jenny som drar pulkan. Mm. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Nu har jag fått lite chokladboll. Mm. Och det var lite otäckt när det var en jättebrant hal nedförsbacke. Okej. Okay. Och då blev det så att jag satt ner och åkte. Kan du visa ungefär hur det gjorde? Det blev att jag ramlade lite grann så här, va? Okej. Okay. Och sen så satt jag ner på skidorna och hasade mig ner. Det där är nästan som en tibetansk eller asiatisk stil, va? Som man lutar sig bakåt och blandar med till i mark. Så där var det, okej. Okay. Men det gick väl på slutet. Kämpa Sofie! Utan hund måste man saxa upp i backen. Ja, det är inte lätt. Första lunch. Med utsikt över fjällen. Det serveras spenatsoppa med pocherat ägg och mackor till. Exquisit. Här håller vi på att skapa oss en boplats. Och Myra är väldigt nöjd att tältet har åkt fram. Men det går alldeles för långsamt. Gräv nu, Sofie. Sebastian tar över grävandet här. Han har anmält sig tillvilligt. Myra håller på och bäddar på tältet för hon tycker att det tar för lång tid att sätta upp tältet. Och Sebastian håller på att gå runt i fångstgropen och platta till marken. Här ska vi sova. Hur djupt är snön? Den är upp till ljumskarna. Ja, men står du på marken, vet du det? Nej, det kanske är 2 meter till. Det tar stopp när jag... Nej, det säger jag inte. Här till att bli en kokong. Jag hittar inte rätt snören. Morgon i tältet. Och här ligger alla ryggsäckar. Och de är ganska frostiga. Och här är utsikten. Och här är hundarna. Och där är soluppgången. Lite isigt här. Vi håller på att försöka värma snö. Går det bra, Sebastian, med snön?
Ja, det gör det. Titta, titta en liten stund. Hur det ser ut. Där. Ser gott ut med något varmt att dricka snart. Och Sofie, hon diskar. Och Reddysan, han chillar. Oh.